Ja, men tjenare och välkommen till ännu en video. Den här videon kommer handla lite om fängelser, häkten, utvisningar, gränskontroller, straffrabatter, kraven för polisen, kraven för väktare och väktares möjligheter, eller vad säger man, rättigheter kanske, arbetsuppgifter. Vi har ju fått lite intressanta nyheter de senaste veckorna. Och däribland så har man lite sprängningar. Jag tror det var 4 stycken nu på bara några dagar. 2 i Linköping och 2 i Malmö. Men vi ska börja prata lite om våra fängelser och häkten. Och vi går från en artikel här helt enkelt. Som är publicerad den 2 mars i år, 2019. Det är på SVT då, som statliga nyheter. Krismöte om överfulla häkten riskeras att förvärras. Landets häkten är fulla till bristningsgränsen och med anledning av det hölls ett krismöte på fredagen, rapporterar Ekot. Det höga trycket på häktena hänger delvis ihop med den höga beläggningen på anstalterna. I dagsläget finns 130 personer på landets överfulla häkten som egentligen skulle sitta på en anstalt. Så vi har alltså idag individer som skulle sitta i fängelse som istället får sitta på häkte då. Och detta gör att häktena blir överfulla. Eller de kanske var överfulla redan innan. Men antagligen så prioriteras ju individer som ska till fängelse kanske före någon som bara ska till häkte. Jag vet inte. Men i alla fall, krismöten om överfulla häkten. Det sitter personer som borde sitta inlåsta i fängelse och häktena. Situationen är mycket allvarlig. Vi har nu överfulla häkten på en nivå som innebär att 23 av 32 häkten i landet har mer än 100% beläggning. Och det är helt oacceptabelt mycket. Säger Nils Öberg, generaldirektör för kriminalvården till radion. Och det här med oacceptabla beläggningar, det är ju något som verkar finnas inom andra branscher. Nu har jag ingen sån artikel framför mig, men jag har ju både läst och hört om folk inom vården till exempel. Som jobbar på tok för mycket. Får på tok för mycket ansvar. Får ansvar utöver sin utbildning och yrkesroll. Och det är ju samma sak som inträffar här då på häktena. Vi ska se, jag tror jag har en till här. Yes, från SVT också. Publicerad 24 maj. Så bara några veckor sedan då. Fler barn i svenska häkten. Antalet minderåriga i svenska häkten har ökat, rapporterar Sveriges Radio. Under årets första 3 månader har det vissa veckor varit över 35 minderåriga inlåsta i landets häkten enligt siffror från kriminalvården. Enligt Magnus Johansson, vice överåklagare vid Utvecklingscentrum i Malmö, kan det bero på att fler unga dras in i gängbrottslighet. Okej. Okay. Vi går ifrån häktena lite bara och så går vi in på polisen. Den här kom igår, också på SVT. Polisen jobbar för högtryck. Vi har en sjukt hög belastning just nu, citat. 6 skjutningar på en månad och dessutom 4 olösta mord. Uppsala polisen jobbar för högtryck och har fått ta in förstärkningar från andra län. Och det är de antagligen inte ensamma om då, för man kan ju tänka sig att de här bombdåden som har varit också kräver resurser ifrån andra enheter än just den regionala för Linköping eller Malmö då. Det är väl bombgrupper etc. Jag har aldrig varit med om något liknande under mina 30 år som polis. Det här är anmärkningsvärt, säger Per Haldén, områdespolischef för Uppsala län. Vi jobbar för högtryck och många jobbar övertid just nu. Vi har aldrig haft så många spaningsmord och ihop med gängkonflikter som leder till skjutningar så har vi en oerhört stor utmaning, säger Per Haldén. Så vi har oerhört stora
utmaningen. Sjukt hög belastning, så kan man uttrycka sig också. Vad innebär det då att man har överfulla häkten, polisen är överbelastad, fler mord, fler skjutningar, fler sprängningar, vi har, ja, enligt teori då, antagligen fler unga som dras in i gängkriminalitet. Och vi har sedan långt tillbaka då, ja, ingen riktig gränskontroll. Och det var ju Dan Eliasson som gick emot, ja, polisens önskemål i den frågan. Men det kommer vi komma tillbaka till. Det som händer om man har fulla häkten och fängelser och att det är liksom överbelastning är ju lite att har man ett tomt fängelse så kan man ju tänka sig att, ja, men tanken kanske kommer ganska fort att, ja, men det går ju att peta in den här personen i fängelse. Men om de är fulla så kommer man ju allt mer undvika den tanken. Kanske hitta alternativa lösningar. Alternativa lösningar som förändrar statistiken och gör den svårare att tolka, mer komplex. Det kan innebära att man som följd inte kan dela ut de straff som egentligen var tänkta. Eller som, ja, egentligen kanske motsvarade brottet. Och då kommer vi in på det här med straffrabatter. Det är något som vi har här i Sverige. Och det innebär ju att, ja, är du tillräckligt kriminell eller till många åtalspunkter kanske heter, så tar man störst hänsyn till de största punkterna. Och, ja, har man en hel drös med mindre punkter så skriver man av dem helt enkelt. Man, säger man, skippar ingen rättvisa i de ärendena. Så personer som kanske har blivit utsatta för rån eller misshandlar eller liknande, de är en person som begår tyngre brott och blir åtalad för dem, får egentligen inte sin rättvisa utdelad av systemet. Innebär också förändring i statistiken. Och gör också statistiken mer komplex att tolka. Så kommer vi tillbaka till det här med gränskontrollerna. Och det var ju Dan Eliasson som, det var slutet på 2015 då, skulle jag tro, som går emot polisens önskemål om att utöka kapaciteten för gränskontroller. Och det här med fulla häkten, fulla fängelser. Ja, vi har ju talat om det tidigare i andra videos också, att vi har ju en minister som heter Anders Ygeman som är vår digitaliseringsminister och energiminister just nu. Som påstod då att uppemot 80 000 personer kan komma att utvisas. Men det visar sig att det är ganska svårt att utvisa personer ifrån Sverige. För vi är bundna av så starka rättigheter, antingen på nationell nivå eller ifrån EU, som gör att det går ganska lätt att hitta en anledning till varför man inte kan eller får utvisas. Även om det är utvisning som man har yrkat på. Vi har ju haft ganska nyligen så har ju Säpo tagit in av flera imamer runt om i landet. Och nu dök det väl upp en artikel om en viss imam som heter, eller kallas för Gävle-imamen, Abu Rad. Utvisningen av Gävle-imamen Abu Rad går inte att genomföra och Migrationsverkets beslut kommer att överklagas. Det hävdar hans försvarsadvokat i en intervju med SVT Nyheter. Jag
Säkerhetspolisen har förklarat den senaste tidens åtgärder med att man har agerat mot personer som i stor utsträckning bidragit till radikalisering. Då det gäller eventuella hinder kring att verkställa en utvisning säger Säpo att det finns andra möjligheter att hålla personer under uppsikt om det tillfälligt inte går att utvisa en person. Så ja, det hänger ihop lite också, tycker jag. Med fulla häkten och fängelser, etc. Men det är ju en annan möjlighet att hålla personer under uppsikt, så att säga. Ja, och svårt är det ju att utvisa personer härifrån. Eftersom att det är ganska lätt att byta både religion och sexuell läggning. Och dessa är då ja, giltigt underlag för att slippa en utvisning. I många fall. Kommer tillbaka till gränskontrollerna då. Det är också en sak till varför det är svårt att utvisa. Idag, det är vi inte ensamma i Sverige, men många länder som har tagit emot flyktingar och annan migration som har kommit de senaste åren har ju upptäckt att det är ganska lätt att skaffa sig flera identiteter. Och ja, blir man utvisad med en identitet så kan man ganska lätt söka med en annan, eller skapa sig en annan identitet, eller helt enkelt som om man till och med uppmanar det här ifrån svenskt håll då att gör er av med passen. Det kommer underlätta asylprocessen. Och har man liksom ingen koll eller gränskontroll och tror att man ska kunna utvisa människor utan att de kommer tillbaka under annan identitet så är man ju också lite ogenomtänkt kanske. Så ja, det hänger ihop liksom. Och i och med att vi inte kan utvisa eller hålla gränserna säkra eller kontrollerade, kanske man kallar det, så får vi också väldigt mycket nya icke-medborgare som också kan begå brott då. Man kan tänka sig att det är ja, svårare för dem att etablera sig, skaffa sig inflytande och ekonomisk trygghet kanske. Men ja, vad gör man då? Det går inte att utvisa dem. Kommer tillbaka till en identitet. Vi har stöldligor som är på turné i landet. Det borde ju faktiskt finnas någon artikel från SVT på det också. Ska se här. Så vill polisen få bort internationella stöldligor i Dalarna den 2 maj, så det är en månad tillbaka. Att stöldligorna kommer till exempelvis Sverige beror bland annat på att det är lätt att korsa nationsgränserna i syfte att stjäla och ta med sig stöldgods ifrån landet, enligt Stefan Dangart, som är presskommunikatör på polisen Region Bergslagen. I det fall där vi faktiskt griper misstänkta personer så är det viktigt att vi internt inom polisen samordnar våra utredningsresurser, för de kriminella reser ju runt mellan våra regioner. Att jämföra spår över gränserna kan ha stor betydelse i möjligheten att lagföra dem. Så det är liksom, ja, man tänker att man ska hålla koll på alla gränser och ska man säga, samordna mellan regioner internt i landet. Men man ska inte hålla koll på den yttre gränsen, den som ger upphov till de här problemen som gör att man får ett lösningsförslag som säger att man ska ha en samordnad samarbete över regionsgränserna. Enligt polisen. Men polisen då? Det finns ju lite intressant grejer att ta upp där också. Ja, Dan Eliasson som sa nej till de här utökade gränskontrollsmöjligheterna var ju också den som tog tag i våra den ökningen av sexualbrott här i Sverige.
Det är också en ökning som syntes runt om i Europa och ja, som antagligen är bättre förstådd på vissa andra platser. För vår rikspolischef tyckte det var en god idé att ja, producera ett armband man kan ha på sig. För att stoppa sexuella ofredanden, eller tafsande, som man säger i talspråk. Men polisen är också intressant för att de har en brottskod som heter brottskod 291. Jag ska se, jag skulle ta någon tidning. SvD får bli bra. Svenska Dagbladet skriver så här. Polisen hemlighåller fakta om flyktingbrott. Under koden 291 hemlighåller polisen utredningar om våld, hot och andra brott som kan kopplas till flyktingvågen, skriver Dagens Nyheter. Inga ärenden lämnas till media. Ingenting ska ut, står det i ett internt direktiv hos polisen. Och varför vill man dölja det här då? Och varför får det inte komma ut? Och det är såklart goda anledningar då. Man vill inte spä på populism eller extremism eller nationalism eller vad det nu kan vara. Så då döljer man det. Och dölja, det är man ju bra på här i Sverige. Vi har ju en ganska hög tillit till både varandra och till myndigheter. Vi ska se angående brottslighet då. Vi ska se, ursäkta, jag måste bara visa vår Dan Eliasson här. Jag hoppas man ser. Ja, men där med armbandet stoppar tafsandet. Men vi ska se, vi har en till grej och det är då från Brå. Det hänger ihop lite då. Vad svårt det var att hitta. Ska se, vi tar lite bild här från Linköping också bara. Sen såg det ut i Linköping. Men ja, jag slog ju på nyheterna den kvällen då och i TV4. Jag möttes av påståendet då att det finns, ja, det finns ingen anledning egentligen att oroa sig. Man kan fortfarande gå ut om dagarna som medborgare. Tackar vi för. Men vi ska se, Brå var det. Ja, och kommer hänvisa till en person som heter Tino Sandaji här. Han skriver så här på Facebook. Brå hävdade nyligen att flyktinginvandring inte har påverkat sexbrott, men har fått kritik för att dra slutsatser på basis av en undermålig metod. Jag visade att det räckte med att räkna fler år med bättre mått för att hitta ett signifikant samband på plus 0,38. För det första är kritiken mot Brås metod inte min åsikt, utan något andra pekat på. Professor Agnes Wold skrev: det är det första man lär sig i den obligatoriska statistikkursen för forskare, att du aldrig kan bevisa att ett samband inte finns. Man har en för trubbig metod för att kunna säga någonting. Och ja, det är ju en sak om trubbig metod, men det kan också vara att statistiken är komplex i och med ja, man inte statistik för vissa attribut eller egenskaper. Man har ja, till exempel den här brottskod 291 då, som gör att man vill hemlighålla vissa saker. Den här rapporten då. Jo, den här rapporten var ju för att ja, bevisa då att flyktinginvandring inte har påverkat sexualbrott.
Så då får man vara uppmärksam på att det handlar om just flyktinginvandring, och det är en liten segment utav total invandring då. Och sexbrott får man akta sig för, vart definitionsgränserna går då. Vad är ett sexbrott och vad är inte ett sexbrott? Och ja, då kan man också fråga sig, om man är intresserad av studien, vad har man tagit med som sexbrott? Det visar sig att Brå inte har tagit med Stockholm i den här undersökningen då, för man har då antagit att det är så många i Stockholm som gör brott i andra områden, så att det här jämnar ut sig helt enkelt. Ja, som ni hör så är ju den här rapporten antagligen inte mycket att ha, men något man ville få ut. Om man tillbaka lite i tiden, när det kommer till Brå, så förde man faktiskt statistik på etnicitet på förövare. Antagligen också på brottsoffer då. Men 2005 slutade man med det. Innan dess så pekade statistiken på att, ja, det är fortfarande så idag då, men personer med invandrarbakgrund har en högre, säger man, brottsbenägenhet. Men man slutade då med det här 2005, för att det var inte relevant då, så som jag tolkade det. Ja, man kan ju undra sig hur någon möjligtvis kan liksom dra några slutsatser från vår statistik. Den är ju väldigt hålig. Det är mycket man vill dölja. Och man lyckas göra antaganden som, ja, inte är möjliga helt enkelt. Vem ska man tro på, tro på, tro på när? Tro på när allt är så här. Jag vet inte. Ja, det kanske räcker så. Så blir den här videon lite kortare än vad de brukar bli. Tack för att ni lyssnade.